Hej, hej. Hej, jag ville bara titta lite, jag blir lite nyfiken på hur ni har. Ja. För det går så fort nu bara. Men ena dagen har vi en filial i Danmark och nästa i Luxemburg. Ja, men jag tycker ni verkar ha allt under kontroll här. Ja, tack. Ja, vi har vårt bästa. Och alla är överens? Ja, vi umgås ju dygnet runt, men... Några par? Nej, några speciella du tänker på. Lina och Filip till exempel. Nej, det tror jag inte att de vill vara tillsammans med någon av dem. Fast de kanske skulle vara ett bra par tillsammans. Det har du rätt i. Du har inte sett något då? Nej, faktiskt inte. Men om du skulle se något, skulle du kunna tänka dig att säga det till mig då? Ja, visst. Tack för titta. Men du, jag skulle ju kunna ta och kolla upp det, om de har gjort det. Jag menar, det är inte så svårt. Hur då? Med lite fantasi så fixar man mycket, vet du. You've got to help me. It's Rasmus. He's alive, and he's down there in the water. Do you understand? He's after me. I cuffed him to the car. Are you drunk? Listen to me, Johan. He can't be alive. He can't be. You're insane. Get away. What are those divers doing here? It's the car downstairs. It's empty. No. No. Du kommer. Nej, inte här. Filip, sluta! Alltså, jag förstår mig inte på dig. Nej, jag tycker inte att vi ska ha någon fysisk kontakt överhuvudtaget om vi inte är hemma. Nej, men i mejlet lät annorlunda. Vilken mejl? Ja, du skrev att du ville kyssa mig överallt. Och att vi skulle ses här. Var det du som skickat mejl till mig? Vad är det du håller på med? I told you to disappear. You've got to listen to me. Forget it. Please, just give me 5 minutes. Why should I, after what you've done to me? I'm not leaving until you talk to me. Don't be stupid. Why, I have nothing to lose. Please. I could stand here and scream or something. 5 minutes, that's all. Then you leave. I swear. Det här trodde jag inte om dig, Kristin. Och du, vad har du med det här att göra? Du behöver inte skrika åt henne. Gud vad det här är pinsamt. Så in i helvete, hur kan du bara ta till såna här medel? Fråga om mig ungefär. Vi har ingen som helst jävla skyldighet att berätta om vår privatliv för dig. Men varför? Varför ljuger ni om att du har ett förhållande? Det är tillräckligt jobbigt som det är på redaktionen. Kan du tänka dig själv hur det kommer bli om alla får reda på att vi har ett förhållande? Förutom att du är paranoid nog som det är. Men bara så att du vet. Natten för inbrottet sov Linn med mig på Strandvägen. Ja, men då säger vi så, ja. Ja, du är med. Hälsa din hustru. Hej. Jaha, hur lät det nu då? Var det jubel och skratt eller kanske bara jubel? Vi åker ingenstans. Inte på dina order i alla fall. Sen vill jag säga upp mig med omedelbar verkan. Jaså? Jag vill inte ha pengar för att träffa Anna. Nej. Hela gick käpprätt åt pipsvängen med andra ord. Nej, men jag vill inte ha några pengar bara. Nu får du nog förklara dig, hör du. Jo, du är anställd här, inte sant? Du har en månads uppsägningstid enligt kontrakt. Det betyder att du fortfarande är i min tjänst, så berätta nu. Jag är kär i Anna. Ja, men det var väl bra. Utmärkt. Ja, då slipper du ju göra våld på dina känslor nästa gång du träffar henne. Vad tycker hon då? Jag tror hon tycker likadant. Utmärkt. Snyggt jobbat. Ja, du. Du är inte så dum som du ser ut. Hon har kommit över Hugo och mitt uppdrag är slutfört. Stopp och belägg nu, unge man. Ditt uppdrag är nog betydligt mer omfattande än så.
vilket din höga lön indikerar. Det här var bara ett delmål. Nu återstår det svåraste. Jag vill att hon lägger ner sin vendetta mot mig. Och att hon återvänder till den klass där hon hör hemma. Och blir den hon är född till. Det är ditt uppdrag. Hej, kommer du? Jag ville träffa någon vettig människa. Är du sugen på jobbet? Mm. Nu struntar vi i det. Kom och kyss mig istället. Oj, ursäkta mig. Det var Fredrik. Va? Det var Fredrik. Det gör ingenting. Han vet redan. Vet du? För mig så får hela världen veta om oss. Vad du det? Inte för att jag skäms för det här, för det gör jag inte. Jag vill bara att vi ligger lågt ett tag. Men med tanke på alla svängningar som har varit. Om du förstår vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar, fast jag tycker du är barnslig. Men då får jag vara lite barnslig i så fall. Du? Om du vill fortsätta med den här barnsligheten, kan jag då följa med mig till mitt rum på tidningsredaktionen? För det har jag inte. Jaha, då kanske man kan få fortsätta och jobba då. För fan, kom igen, man inte generar för min skull. Njut utav det. En vacker dag tar det slut. Titta bara på mig och Kimme. Ja, hur är det hemma? Just nu är det lugnt. Hon fick något modelljobb i Köpenhamn som stack i morse. Hur med Kristin? Är det bara sex eller är det något mer allvarligt, eller? Nej, det är väl något mer det förstnämnda. Är det bra nu? Ja. Du, ska inte du ner till datafirman här vid tidningen? Ja. Men då kan jag ta det. Nej, jag tar det. Det är bra att jag som ägare syns lite ibland också. Hälsa Kristina då. Du, Anna har rätt ett eget liv. Om du vill försonas med henne och få hennes kärlek tillbaka så måste du sköta dig själv. Du måste förtjäna det. Fatta det! Jag har hälsningar till dig från din mamma. Hon och jag stötte ihop i saluhallen för några dagar sedan. Jaha. Hon såg ut att må riktigt bra. I vart fall så stod ju inte sorgen efter din far direkt skriven i pannan på henne. Nej, hon mår bättre nu. Det är dags för dig att få veta sanningen. Din far begick verkligen den här våldtäkten. Han gjorde det, men jag fick honom friad ändå. Vad är det för jävla skitsnack? Det är dags en sanning. Och hur tror du din mamma skulle reagera på den sanningen? Ja, hon skulle inte bli krossad om det är det du tror. Vi förlorade pappa och vi är klara av vad som helst efter det. Fattar du det? Om det nu är sant. Det är sant. Han berättade det själv för mig. Och jag kan till och med bevisa det. Ja, hur då? Det bryr inte om det. Jag kan det. Gör som du vill. Jag slutar ändå. Ja, då ska vi väl hoppas att Annas känslor för dig är tillräckligt starka. Jag menar, eftersom ni två nu tydligen ska bli ett par, då är det ju min faderliga plikt att informera henne om vem du egentligen är. En betald dräng. En legoknäkt som kallt beräknande har förfört henne mot betalning. Stackars flicka. Alla bara sviker. Jag tror att vi två äntligen förstår varandra. Du är ett jävla svin! Jag ser kärleken. Sluta. Nu räcker det. Oh, Åsa, hej. Hej. Tänkte jag på dig. Ja, du... Ska vi ses ikväll? Mm, vi kan höra som det. Jag ringer dig. Mm. Hej. Hej, Åsa. Du, tror du att du skulle kunna komma tillbaka lite senare? För jag måste bara göra klart det här PM:et. Ja, visst. Hej. Hej.
So let me see if I got this right. You murdered Rasmus by drowning him, cuffed to the car he stole. But he's not really dead. In fact, he's up and walking. He came back to haunt you and he left the handcuffs on your table under the napkin. Is that right? Look, I know it sounds crazy, but it is the truth. You have to believe me. Yeah, it's crazy, all right. In fact, it's the worst lie you come up with so far. It's the truth. For fuck's sake, Billy, what do you think I am? A complete idiot? Get out of here! Get out! No, I can't. I'm afraid. He's after me. Oh, yes, and I am the boogeyman, and I'm going to eat your flesh. It is not funny. Yes, it's very, very funny. Little ear pervers. Charlotte! Jaha, hann du med det du skulle? Va? Kom igen nu, Magnus. Du har haft tid att lämna cateringen och så har haft tid att träffa Kristina. Men är det så konstigt? Det? Nej, men ni bor ju upp och ändå kan du inte vänta tills du kommer hem. Ja, kan du dra ner volymen lite? Ja, men det är bara du som vet om oss två och du ska inte berätta någonting. Varför är det så hemligt för? Ja, men, därför att jag vet inte hur jag känner henne, okej? Okay? Okej, okay. Jag är tyst som nu. Men du... Du måste berätta vad hon har gjort som har omvänt dig. Är det någon tantrasex som kör eller? Är det som är knep? Tantrasex. Och här står ni och snackar snusk. Det går inte att göra något annat med en sån här Casanova som Magnus, eller hur? Men jag lovar honom att jag inte ska tala om det som han har förtrollat. Ja, men det kan jag nog lista ut alldeles själv, tror jag. Vad ville hon? Inte vet jag, men tack så förbannat mycket. Men det gör väl ingenting om Åsa, vet. Så hon är så jävla fin, alltså. Jag måste få tillbaka henne på något sätt. Ja. Oh, please. I didn't know she was coming. Oh. Shut up! You destroyed everything. Now you're happy, aren't you? I swear I'll make it up to you. I promise. Yeah, go and blow your brains out. That'll make me happy. Din dumma jävla idiot, försvinn härifrån! Rasmus is out here. Good! If he kills me, it's gonna be your fault. Fine. Spares me the trouble. Please, Johan. Please let me in. Hi, baby. What do you think I am? A complete idiot? Du är pervers. Emil. Du skrev att du ville kyssa mig överallt. Och att vi skulle ses här. Din dumma jävla idiot, försvinn härifrån! If he kills me, it's gonna be your fault. Fine. Hi, baby. Är du Johan Karlsson? Vem frågar? Torun Björk, kriminalinspektör. Jag parkerar fel, eller vad är det? Har du sett den här kvinnan? God morgon, sexbomb. God morgon.
Jag förstår inte att Kristin ville sätta dit oss på det sättet. Nej, men nu har ju fått som du vill. Nu vet ju alla att vi är tillsammans. Jo, i och för sig. Men du har rätt i att Kristin inte gillar att vi har något ihop. Hon... Tycker inte att jag är fin nog för dig. Hon litar inte på dig. Men huvudsaken är ju att du gör det. Hur kunde jag somna ifrån dig den här kvällen? Klockan var inte mer än 10. Ja, jag var väl inte tillräckligt underhållande, vad vet jag. Jag funderade lite på det där. På inbrottet? Jag vet ju faktiskt inte om du var med mig i lägenheten hela kvällen eller inte. Var det? Lin, kan du komma och hjälpa mig med en artikel? Vad du säger för något? Kristin! Kristin! Jag trodde det hade gått. Kom! Kryp ner och ta till. Kramas lite. Ditt svin. Nej. Oj, jag trodde att... Trodde vadå? Vad fan är det du håller på med egentligen? Tror att det var du och Fredrik att var ni... Fredrik? Har Fredrik sagt det, eller vadå? Nej, men han vill. Kanske vore bäst då. Du, Fredrik är helt körd för mig, och det vet du. Men du hade fått mig att tro på någonting, och så jag har gått här och väntat, och så har du ihop det med Kristin. Lyssna nu. Nej, jag tänker inte lyssna på dig. Jag vill aldrig mer ha någonting med dig att göra. Förstår du det? Jag menar, från och med nu ska jag leva helt ensam. Ni killar är för fan inte kloka, ni är likadana allihopa. Fy fan! Filip har nog i stort sett rätt när han kallar mig för paranoid. Ja, det är inte så konstigt att du är lite nojig efter inbrottet. Nej, det är klart. Har ni några ledtrådar? Inga alls. Det är väl bara acceptera att vi inte får fast den där tjuven. Nej, men du kan inte ge upp redan nu. Nej, men jag kan inte gå runt och misstänka mina anställda. Det blir olidigt att vara men, här. Har du kollat nyckelkorten? Nej, det tror jag inte. Men då kan man ju se vilken anställd förutom du som var här den kvällen. Jaha, hur gör man då? Alltså varje anställd brukar få kvittera ut ett kort med ett speciellt nummer. Om jag bara får listan på vem som har vilket kort så kan jag kolla det. Jaha, så här har varit fest. Nej. Känner du Billy Joe väl? Nej, inte särskilt. Jag är bekanta från min tid i Houston. Så... Varför undrar du det? Ja, vi har hittat henne svårt misshandlad här i närheten. Vad säger du? Mm, hon ligger i koma. Nu fattar jag, är det sant? Men varför kommer du hit? Jag misstänkt på något sätt. Nej, det är det inte. Vi knackar dörr och samlar in uppgifter om folk har sett eller hört något. Fast jag skulle vilja ställa några frågor till dig. Men varför det om jag inte misstänkt? Men har du något emot det? Ja, nej, det är okej. Jag behöver bara ringa min sambo först. Jaha, din sambo, varför då? Jo, alltså, Billy Joe, hon var här igår. Och då var min sambo, Charlotte, också här. Jaha, så den här Charlotte, hon har också träffat Billy Joe? Just det, kan jag ringa henne? Ja, visst. Ja, det är jag. Lyssna på mig nu, polisen är här. De frågar efter Billy Joe, hon har blivit misshandlad och ligger på sjukhus i koma. Jag skulle vilja att du kom hit så fort som möjligt. Tack. Ja, hon kommer. Vill du ha någonting? Kaffe eller? Nej, tack. Det är bra. Jag ska bara hämta något, sen ska jag iväg. Du, lite för sent kan du komma i alla fall. Lin, snälla. Men tror du verkligen att... Jag har gjort det där inbrottet, tror du det? Men kan vi ta det sen? Nej, det kan vi inte. Jag vill veta vad det är för sjuka misstankar du har om mig. Jag ställde bara en enkel fråga. Ja, och du misstänker att jag har brutit mig in på min egen arbetsplats. Och sen så har jag slagit ner min vän Kristin och chef. Hör du inte sjukt det låter? Kan du inte bara svara? Var du hos mig hela kvällen? Det är väl klart att jag var. Vad tror du egentligen? Va? Att jag har strött lite grus i dina ögon. Med mitt lilla trollspö och sen så har jag smugit därifrån, tror du det?
Nej, det är klart jag inte tror. Nej, men vad är det du säger då? Förlåt, jag var bara tvungen att fråga. Det är klart jag inte tror att du skulle kunna göra något sånt. Säkert. Det är säkert. Bra. Då får du bjuda mig på en lunch, tycker jag. Det ska jag göra. En lång, lång, härlig lunch. Hej. Hej. Är inte Åsa tillbaka? Nej, men hon kommer nog när som helst. Okej. Hälsa henne. Du, vänta. Vänta. Hur har du det med Åsa nu för tiden? Sådär. Vi är inte tillsammans längre om det är det som du undrar. Jag bor upp med Kimmy nu. Åsa är en jättebra tjej. Jag vet att det kommer bli ni. Hon behöver en pappa till sitt barn och det finns en tillgänglig, nämligen du. Jag måste gå nu. Ja, men du, förlåt. Det var inte meningen att vara framfusig. Men tänk på den här svängen med mig och Magnus. Och titta var vi är nu. Du har aldrig trott på oss, va? Nej. Nej. Och nu är det vi. Du och Åsa hör ihop, jag vet det. Ja, du skulle kunna berätta om ditt senaste möte med Billy Joe. Ja, det var ju alltså då igår. Ja, just det. Och vad hände? Var det du som sökte upp henne? Nej, det var tvärtom. Det var hon som sökte upp mig. Jaha, vad ville hon? Ja, alltså hon kom med en berättelse som var ganska förvirrad och som jag inte fann särskilt trovärdig. Ja, hon menade att hon var mordhotad av sin pojkvän Rasmus. Rasmus Frostberg. Rasmus Frostberg. Just det. Men jag trodde inte på henne. Jaså, varför inte då? Nej, alltså hon är... Ja, jag vet att han kan vara ganska våldsam, men nu tyckte jag att det hon berättade var så förvirrat så att jag såg åt henne att gå. Mm, du bad henne att gå. Gjorde hon det? Eller fick du tvinga henne? Ja, jag blev det våldsamt? Också. Nej, självklart inte. Nej. Du sa tidigare att ni bara var bekanta. Er relation var inte närmare än så. Nej, vi är bekanta. Ursäkta mig, men Johan är inte misstänkt och det här är inget förhör. Jag förstår inte riktigt varför han ska svara på såna här frågor. Ursäkta mig. Du tror väl ändå inte att jag misshandlat henne? Vad händer i världen? Massor. Kolla.